För första gången ska hockeylegendarna Börje Salming, Peter Forsberg och Mats Sundin spela tillsammans när Tre Kronor Legends möter IK Vaxholm. Officiell supporterbar och svenska fans bjöd in hockeysupporten Sebastian som fick äran att följa med och intervjua legendarna. Vi står här utanför Excelhallen i Vaxholm där matchen mellan IK Vaxholm och Tre Kronor Legends ska spelas alldeles strax. Jag tänkte kanske vi kunde gå in i omklädningsrummet och se vad grabbarna har för sig. Let's go, getting ready for the boogie. Hur är formen då? Ja, jag har åkt sen i november så den är väl inte det bästa, men ja, som jag sa, vi får ta det lugnt och det kommer nog gå bra. Lovar du några mål då? Om man kommer göra några mål? Ja, det är klart man kommer försöka göra några mål, men om jag gör något det är en annan sak. Vi match nu idag mot IK Vaxholm här, vad är tränardirektiven? Ja, det går ut hårt och sen öka så mycket det går och sen så kommer jag spela matchen till dess att vi vinner. Det är ju ungefär så det är. Det är därför de har laddat i 3 veckor ungefär för den här uppgiften. Men jag tycker det ser riktigt bra ut, faktiskt gör det. Är du beredd på att gå ner på folk ifall det inte om spelet låser sig? Nej, vi får se på uppvärmningen nu. En del är ju med på tryout. Sudden, han tror att han är gjuten i laget, men det har ju förstått nu att det är tryout som gäller. Uppvärmningen ger en ganska klar bild vilka som ska spela första perioden. Sen kanske vi fyller på slutet och vi får se. Vinner matchen med 5-4, hur kändes det? Nej, det är väl bedrövligt egentligen om man jämför med vad förut, men det är lika kul ändå att vara på isen tycker jag. Men det går inte lika bra som det gjorde en gång i tiden. Ditt straffmål då när du lurade upp målvakten på läktaren, där, vad säger du om det? Hur gick tankarna inför straffen? Nej, men jag var ganska klar att jag kört den där på slutet här ett par gånger och den brukar funka. Den där var rätt nära att han skulle ta faktiskt, så det var tur att jag fick han just ribba in, men tänka dit han och få lite folk här ändå. Det tar ju en 15 minuter innan man slutar åka runt och titta vilka man har framför sig, så är det ju, men till slut så glömmer man det. Kul var det, riktigt skoj. Det var kul, det är alltid kul att träffa alla killar som har varit med och representerat Tre Kronor under 90 och till och med 80-talet här och fram till nu, så att det är bra och kul att stödja föreningarna ute runt om Storstockholm som Vaxholm, jättekul. Målet har du gjorde på straffen där, berätta ja. Ja, det. Jag lärde mig det av en kille jag spelade med i Toronto faktiskt som heter Steve Thomas. Jag vet inte ens om man får göra så regelmässigt, men det är ganska kul. Man kan överraska målvakten ibland.